du läste många gånger om Jesu under, om vad han gjorde och vad han lärde. Men läste en gång och bed på nytt en bön, och du ska åter få se hans makt. Det sker igen om blott vi beder, ja om vi beder. Det sker igen som svar på bön, har Gud gjort under, ja stora under ska ske igen. En dag han kommer på väg till Nain och möter änkan med son på våren. Men nu det sörjande får se ett under, ty Jesus ger honom liv igen. Det sker igen om blott vi beder, ja om vi beder. Det sker igen som svar på bön, har Gud gjort under, ja stora under ska ske igen. När Jesus vände hem till Gud i himmelen, då gav han löftet om helig ande. Det samlades i tron, från himlen kom ett dån, i övre sal blev det tungotal. Det sker igen om blott vi beder, ja om vi beder. Det sker igen som svar på bön, har Gud gjort under, ja stora under ska ske igen. Idag vi läsa kan historia min sann om väckelsen i den första tiden. Då var det friska tag, 3000 på en dag, det följde Jesus i dopets grav. Det sker igen om blott vi beder, ja om vi beder. Det sker igen som svar på bön, har Gud gjort under, ja stora under ska ske igen. Men det bästa utav allt, och som är störst ändå, det är att människor i honom frälsning får. Jag minns den sköna dag när jag vid Golgata fick lämna sorgen min och synderna. Det sker igen om blott vi beder, ja om vi beder. Det sker igen som svar på bön, har Gud gjort under, ja stora under ska ske igen.